Journalen, ja, den duggar tätt. Nu är det lite bilder från i somras också som kommer med. Vi börjar med att det är höst och det är den 14-15 oktober. Ja, då har vi företagsmässan. Vi tittar in med kameran här, gör lite intervjuer på de som arrangerar det och håller i det och lite andra som utställare som är där. Sen är det fotofestivalen, lite bilder från den har jag tagit och det är väldigt fina foton som låg runt om i hela staden. Jag kvittar var man gick så hade man ett fotografi. Visfestivalen i Slottscaféet, ja, den blev väl inte så där riktigt så bra som man trodde. Men det var väl lite folk då och då. Men jag har tagit lite bilder på två tjejer som sjunger där nere och spelar. Så att det får vi väl nöja oss med den här gången. Vattenkrig på lagunen, ja, det är det sista vi slutar med. Vattenkrig på lagunen, ja, det var i somras. Det var väl lite höstaktigt den dagen, men väldigt, väldigt många ungar som var där och hade vattenkrig ihop med cityidrotten. Vi har lite intervjuer med de som arrangerade och sen så, ja, sen slåss vi med vatten. Så varsågoda! Men när jag ser gult och blått bultar hjärtat fort. Vad är väl en snygg senior med sin skärm bara våg. Ingen går väl upp emot Skånes glade fjol. Ingenting går upp mot gamla Skån. 15 oktober och det blåser ute. Ja, det är kanske är rätt så bra. Solen skiner lite grann. Men det gör ju att väldigt, väldigt mycket folk har kommit in här. Man är kanske här dels för man är nyfiken, kanske för att det är lite kallt ute, men här är mycket, mycket trevligt. Jag har fått två stycken killar här som håller i det här. Och vad är det för några som arrangerar detta? Ja, det är företagsarenan i Landskrona. Vad är företagsarenan? Företagsarenan är en sammanslutning av cirka 120 företag i Landskrona som jobbar med att utveckla näringslivet i Landskrona. Den här mässan, är det ofta den kommer? Det har varit en gång om året, detta är fjärde året i rad. Men jag tycker jag saknar de där stora drakarna. Ja, de är medlemmar men de tycker att de vill inte kanske vara med här. Utan det är bredden vi vill visa upp här också. Det är en del stora företag, HSB är med här, Landskrona är med här, en del andra större. Men det är bredden framförallt vi vill visa upp i Landskrona av näringslivet. Hur många företag är med här idag? Vi har 51 montrar det fullt. Det är tre företag som ställer ut utanför som inte har montrar. Så att det här är ett litet klipp och lite aktplock på de företagen som har varit med här. Och det kommer senare i journalen. Så vi tittar runt lite. Jag har fått en ny gäst här i soffan på den här mässan. Och vem är det jag har fått här? Jan Andersson heter jag. Jag var på Arbetsförmedlingen här i Landskrona Svalö. Vad gör Arbetsförmedlingen här? Vi står här för att möta våra kunder. Både arbetsgivare och företagare och arbetssökande. Och de som överhuvudtaget vill ha svar på frågor. Sådana som kanske vill komma och fråga och prata? Absolut. Mm. Hur ser det ut här i Landskrona annars? I Landskrona är det så att det är stor efterfrågan på arbetskraft inom många branscher. Och bland annat därför är det viktigt att vi står här för att informera om det. Och det finns ett stort intresse bland företag att få tag i rätt personal helt enkelt. Vilka grupper är det som ni saknar mest? Är det mycket inom maskin och verkstad? Ja, det kan man säga. Industri överhuvudtaget, som ju Landskrona traditionellt också har en tonvikt på. Där finns väldigt stor efterfrågan av arbetskraft inom flera olika yrken. Sen har vi hantverksyrkena, vi har även inom vård
undervisning, pedagogik som också är stora bristyrken. Då hoppas jag att ni träffar väldigt mycket kunder. Ja, det har vi redan gjort och vi fortsätter, så det känns jättebra. Så att Arbetsförmedlingen, ja, ser att de är bemannade med 4 stycken för tillfället, så att bara angrip dem när ni är här och kommer tillbaka nästa år. Vi har fått en ny gäst. Det är den 15 idag. Och det är något viktigt som ska hända i eftermiddag. Vad är det? Så jag tror du syftar på Landskrona Boys A-lag mot Höllviken borta i klockan 15 idag, va? Det är en viktig match. Den är viktig. Vi måste vinna för att ha en chans överhuvudtaget för en kvalplats. Och sen hoppas vi väl på Norrby mot Östra klockan 16 idag, va? Så det får vi hoppas på. Men vem är det jag har fått här? Du har fått hit Janne Jonsson, ungdomsansvarig. Landskrona Boys. Ja. Ungdom, ja. Hur ser det ut framöver? Kan man då, ja, jag är 72 år idag, nästan nu, och ja, kan man hoppas på att det kommer en massa fina ungdomar? Ja, det tycker jag. Det tycker jag. Verksamheten ser väl rätt så bra ut både i 19 och 17 och 16 som är vårt elitblock. Där vi spelar de högsta serierna i landet. 13 till 15 har vi varit iväg i Karlstad i år med vårt U14 blivit femma i landet. 15-åringar går bra och 13-åringar tar sig, som man säger. 9-12-blocket, vår fotbollsblock, är på gång och har växt till sig, fått ytterligare lag under året. Startat knattefot på 58 under året, är en 20-25 deltagare. Du gör inte allt det själv? Alltså, jag har hjälp av ett gäng duktiga ledare. Det hade man inte rätt själv. Så vi får önska Boys ungdomar, och det ska bli spännande. Ska vi kanske gå ut och hälsa på dem ändå? Absolut. Ni är absolut välkomna. Ja. Det skulle vara jättekul att se hur spelarna ser ut som sen kommer att spela i Superettan. Ja, kanske är de högre. Ja, det hoppas vi på. Det hoppas vi. Tell the movie's gonna make me a big
star, but I can't play the part so well. So I hope you come and see me in the movies, that I know that you would plainly see. Biggest fool that ever hit the big screen, and all I gotta do is act naturally. Yeah, and all I gotta do is act naturally. Yeah, all I gotta do is act naturally. Vi har kommit ner till Lagud. Och där träffar jag en tjej som heter... Lisa. Utom mer än Lisa. Lisa Hansson. Ja. Och Lisa Hansson är en av dem som håller på med det här vattenkriv. Varför har ni vattenkriv? Du ser rent frusen ut. Ja, vi har precis haft ett litet vattenkrig här nu. Eller inte så litet, utan det har nog varit en 100 barn här som har medverkat. Vi hade det förra året också, fast då jobbar inte jag här. Men
Ja, vi har haft kul i alla fall. Vad går det ut på? Att bli så våt som möjligt? Ja, det kan man väl säga. Nej, vi hade faktiskt en tävling. Jag vet inte om den har avslutat än, men det var att man skulle, det var två lag som mötte varandra. Skulle man ta flaggan från den ena laget till det andra. Men det var kallt nu på slutet? Det var riktigt kallt, ja. Uff, fy. Så att jag avväg. Det är fler som håller på nu. Jag tror det. Ja. Jag tror nästan Johnny slutar väl det sist. Ja, det tror jag också. Vad ser han härifrån? Han är... Så att ja, det var Lisa som då har varit med i vattenkriget och hon, ja, hon är nästan blå. Och vi önskar dem lycka till med nästa vattenkrig nästa år. Ja, det hoppas jag blir av. Ja, men lugna er. Som sagt. När man kommer bort till oss så får man en eller två vattenballonger. Man får inte ta dem själva, utan det är vi som gör till er. Har ni några frågor? Nej, jag har inte. Hej. Kallt nere, Johnny. Ja, lite kyligt är det, men vi fick upp varmen rätt bra. Varför har du en plastsäck på dig? Nej, är man vattenman så är man vattenman ju. Du blir fast som kung även en gång. Det stämmer. Har varit mycket folk så då? Ja, vi uppskattningsvis 80 ungefär. Ja. Det kan nästan vara mer också. Ja, det tycker jag, men hade solen varit med oss så hade det varit ännu mer. Tjena, allt bra. Kommer du här tillbaka nästa år? Ja, det hoppas jag. Två år nu så.